Rikningar! Satan kan den uttrycka upp i revendin. Nej, vad du, jag ritar på frihand, ja. Ja, jag ritar på papper och på tobakspaket och på de plankorna där det passar. Så det är jag. Jo. Kommunala byggnadsavdelningen. Herregud, vad säger du? Nej, jag skriver upp det. Kommundirektören, nu har vi igen fått in rapporter om fuskbyggena. Oj, arma dagar. Jag kanske ska måste fara ut en sväng och kolla upp det här. Nej, det är ett jobb på kontoret. Det är byggnadsinspektörens arbete. Men han sa ju att han aldrig kommer tillbaks. Ja, vi får be till högre makter att det är sant. För utan en byggnadsinspektör så kommer folk inte förlora hoppet. Hoppa på att det någon gång ska vara ordning på byggnaden i den här kommunen. Kafferosten är slut. Måste vi ha rikt upp på de plankorna så jag var samma mot de andra. Ursäkta. Ursäkta, enligt kommunens byggnadsparagraf 17... Hör du, vet du vad? Vet du vad du kan satan trycka upp den i paragrafen din? Nej. I skrivbordslådan där du tog dem ifrån, för helvete, kan jag inte nu! Ja, det går det. Nej, vad säger du? Arma dagar. Jag såg ju åt han dit för någonstans. Jo, en sak kan du göra. Sök upp Gustavs adressen. Ja, men på en iro. Bra så. Arma dagar. Gustav! Kommundirektören. Jag du tar väl kaffe? Nej, det är bra. Det är bra. Alltså, är det här du gör för tiden? Ja, Gustav vill tala med dig om en sak. Ja, när jag kommer tillbaks. Bara så du vet det. Ja, jag tänkte nästan att du skulle säga hej om. Så jag har någonting jag vill visa dig. Den här tog jag igår. Med mobilkameran. In i kommun. Jag tar bort det. Skå på honom, Gustav. Skå på vad den här kommunen har blivit till utan till. Varenda dag. Varenda vecka. Nya byggnadstillstånd, nya fuskbyggen. Det är en ny generation nu, Gustav. De är tuffare, hårdare och smartare. Om man går i byggnad så kan regelboken utan till. Bara så att den ska kunna kasta bort den. Men vad fan vill du att jag ska göra? Jag är inte byggnadsinspektörerna mer. Det kan du säga hur många gånger du vill. Du kan lägga undan inspektörsbrickorna. Ja, fast byt glasögon om du vill he. Försök lura folk så att du är en vanlig människa. Fan, du kan till och med lura dig själv. Men någonstans är det inom det, Gustav. På botten av det här sitter han ännu. Han sitter där. Och river och sliter i det och skulle vilja ut. Och du kan försöka väga ner han med spriten eller tidens tyngd eller vad du vill. Men du vet det, Gustav. Du vet att du är kommunalanställd. Och om man en gång har varit kommunalanställd så är man i livet ut. Du kan påstå det, Gustav, att du inte är byggnadsinspektörna mer. Men en byggnadsinspektör är fortfarande du. Vi får höra oss nu. Om man en gång har varit kommunalanställd så är man i livet ut. Och här efter jordbävningarna står inget hus stadigt. De slarvigt uppsatta barackerna klarar inte av ett tillskall. Återigen ser vi vikten av goda byggnadsföreskrifter. Men möglar inte spelar en roll här inte. Nej, spray. Nej, häng upp en wunderbaum där och så säljer vi skit. Vem är det?
är byggnadsinspektören.